Jeg tenkte at vi skulle ta og gjøre en stemme til, eller en kompstemme til Gås-Anders, hva heter det? Vikstalasses Adurvals efter Gås-Anders, tror jeg de brukar kallas. Andra stämma och kompstämma. Ungefär så här då. Nej, men nu blir jag alldeles förvirrad här. Så. Reprisen. Ta den i lite halvtempo. Thank you.
det är alltså nu har jag kappo på andra bandet och spelar med G-durs grepp. Så jag kan nej jag fixar inte att tala om vad det är för ackord, men det är tre ackord. Det är A-dur. Det är D-dur. Och E-dur. Stämma till Vikstad Lasses Adur Vals efter Gås Anders. Vi ses när vi råkas. Hej då!